Uppgift nummer 2. Derivera f av x. Jag ska skriva f av x. Är lika med 4x upp till 3. Så tar vi 3x att dela med 2. Så har vi f' x. Är lika med 4 multiplicerar med 3. X upp till 3. Så tar vi 1. Så tar vi 3x upp till 1. Så tar vi 1. Och 0. Konstant är det. Så har vi 12. X upp till 2. Så tar vi med 3. Det här blir 1. Hela den här blir 1. Så ska vi räkna f' 2. Så har vi 12 multiplicerat med 2 upp till 2. Så tar, vad säger jag? 12 multiplicerat med 2 upp till 2. Så tar jag med 3. Menade jag. Så har vi 12 multiplicerat med 4. Så tar jag med 3. Så har vi 48. Så tar jag med 3. Så har vi 45.